I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With the rhythm, like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers day and night and in between all the things that are called life. Just one more row and one more and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Kammarbornia podcast. My name is Sofia and I live in Sweden, so most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram, maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar, natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia och jag önskar dig varmt välkommen till Kammarbornia podcast. Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av Kammarbornia podcast. Nu sitter jag vid en härlig brasa. Jag är fortfarande ute på min roadtrip när jag spelar in det här. När jag släpper avsnittet så kommer jag att vara hemma igen och sitta och klippa ihop de här filmerna till er i min ateljé. Men jag är ute på en flera veckors resa norrut från där jag bor annars. Och det är en resa där jag arbetar ganska mycket med att filma och fotografera, skriva mönster, sticka. Sådana saker som är mitt jobb. Men samtidigt, eftersom jag kan göra de här sakerna lite var som helst. Jag kan ha min kamera och dator och mina garner i bilen och åka omkring lite. Så kan jag göra andra saker. Jag kan få uppleva vackra platser. Jag kan möta vänner och vara med om spännande saker. Jag kan åka skidor, leka i snön, bada bastu. Och få ganska mycket tid ensam också. Där jag hinner reflektera och skriva. Ja, leva helt enkelt samtidigt som jag arbetar. Och det känns väldigt, väldigt härligt. Jag är så tacksam för det. Nu händer det ju så mycket hemska saker ute i världen. Och det är ju en väldigt stark kontrast till mina dagar här och nu. Och vad jag upplever och gör. Och det tar ju fram en massa oro och funderingar på vad man kan göra och allt möjligt. Är det någonting som jag är väldigt bra på så är det att oroa mig. Men det har jag faktiskt lärt mig att göra lite mindre. Att jag har lärt mig att rikta om den energin. Och ett stort steg på den vägen har varit ett uttryck som jag fick av en vän när jag var i väldigt stark oro för saker och ting.
som påverkade mig väldigt negativt. Då sa en kompis till mig: worrying is wasted prayer. Att oroa sig är bortkastad bön. Alltså, ibland så kan så här uttryck påverka mig så starkt, för att det kan göra att jag ändrar mitt mindset, eller ändrar mitt sätt att tänka eller min inställning, som gör att det blir bättre. Eller bättre, men ja, att jag mår bättre i alla fall. Och mår man bättre kan man ju så blir ju saker bättre. Ingenting blir bättre av att man bara går runt i oro när man inte gör något med det. Och man kanske kan be om det är någonting man känner sig bekväm med, eller annars kanske man kan uttrycka det på något annat sätt. Men att liksom rikta sin energi till goda krafter på något sätt. I vilket fall så känner jag som vanligt i livet, när saker är svåra eller lätta, mörka eller ljusa, att det alltid är skönt att ha garnet som livlina, att hålla mig i. Att jag stickar mig igenom den här resan. Jag stickar ju varje dag, och i förra avsnittet visade jag några bebissaker som jag håller på att sticka till ett älskat och efterlängtat litet barn som just har fötts nu häromdagen. Det är också en sån stark kontrast mitt i det här. Jag fick gosa med det här alldeles nyfödda barnet igår. Och det är ju en nåd att få vara nära och känna sig delaktig i något sånt stort. Särskilt, jag vet inte, särskilt alltid, men särskilt nu blev det så påtagligt hur starka kontrasterna är till det som händer ute i världen. Och hur viktigt det är att vi är fina och snälla med varandra. Och ja, jag önskar fred och kärlek till alla. Och jag hade stickat färdigt den lilla mössan och virkat färdigt mormors rutefilten, så det kunde jag lämna över. Men koftan var inte riktigt färdig. Jag håller på med en sån här rätstickad kofta i ett enda stycke. Så här ser den ut just nu. Jag tänkte jag ska lägga ihop den här för att visa hur det ska bli. För den är nästan färdig. Jag tror att den kommer att bli färdig ikväll. Just nu skiner solen, så efter jag har spelat in det här avsnittet och brasan har falnat här, så ska jag ge mig ut i solen. Igår åkte jag skidor med min kompis Ulrika, där jag bor just nu. Jag är vid Höga Kusten. Ett helt fantastiskt ställe, Räfsön. Där är vilt och vackert här, och jag har varit här förut. Och jag älskar att komma tillbaka. Vi var ute och åkte skidor igår med hennes hundar i solnedgången. Solen var på väg ner när jag kom fram, så vi stack ut direkt och tog en tur på längdskidorna. Och såg solen försvinna bakom de här mjuka kullarna. Jag är i Ångermanland just nu och det är så himla vackert här. Och sen när det blev mörkt så i skymningen så eldade vi på i bastun nere vid stranden, och sen gick Ulrika hem och jag bastade alldeles ensam i flera timmar. Stoppade in mera ved och gick ner till stranden, eller ner, bastun är precis vid stranden. Och där hade isen släppt, men den låg som isflak och guppade i strandkanten, och sen var det som bara en sörja av is precis vid strandkanten, och det är sandbotten. Jag har varit här när det är öppet vatten också. Så jag gick i snön helt ensam under en stjärnklar himmel. Det var alldeles mörkt och bara alla stjärnor som lyste upp. Och elden i bastun och några lyktor som jag hade tänt. Och så kunde jag lägga mig i den här iskalla vattnet och ha liksom händerna på sandbotten, lyfta upp fötterna. Jag låg på mage i vattnet, för fötterna är det som blir kallast, märker jag när jag badar kallt. Så det var skönt att lyfta upp dem i luften ovanför, men jag kunde ligga där och andas och se på stjärnhimlen och bottenhavet utanför. Alldeles magisk upplevelse, verkligen.
Så att jag gick in i bastun igen och sen gick jag ut och badade i havet i den här isen där i strandkanten 3-4 gånger. Det var verkligen, verkligen fint. Men idag ska vi gå en promenad upp på det höga berget bakom huset innan jag ska fara vidare och hälsa på min son som bor uppe i Umeå och lite andra vänner där. Det ska bli härligt. Så att jag är liksom på en flera veckors roadtrip kan man säga. Och så nu har jag en förmiddag där jag sitter och arbetar och suttit vid datorn och svarat på mejl och gjort lite olika saker. Och nu är jag här med er ett tag och tänkte visa er det här fina stället på Räfsön vid Höga Kusten. Så att jag ska filma lite saker här ute också för er att se och lite här inne i det här mysiga huset där jag bor. För Ulrika har ett bed and breakfast där man kan sova över om man kommer hit. Ja, det kan jag verkligen varmt rekommendera. Det är så fint här. Både här hos Ulrika och Stefan på deras gård, Räfsö gård, och på Räfsön överhuvudtaget, Höga Kusten. Nu har jag vikt ihop den här tröjan som är nästan färdig. Och så här ser den alltså ut. Så den är som stickad i ett enda stycke. En liten omlottkofta. Det ska vara knappar här och även här på insidan. Så en knapp på insidan och 2 här. Så att man kan knäppa och sen så kan man nog vika upp ärmen lite så här tänker jag. Så kan man ha den förhoppningsvis att den kan räcka ett litet tag. Stickat är ju så fint till små barn för det är ju liksom så, det växer ju med barnen. Det är ju elastiskt. Och jag vet inte om ni såg förra avsnittet men där visade jag mössan som det är inte samma garn men det här är kamgarn från Istex och mössan har jag gjort i ett garn som jag alltid glömmer bort vad det heter så det får jag väl skriva här under men jag tror att det är ett franskt merinogarn som är ekologiskt. Jättehärligt. Det här är också härligt men mössan är lite mörkare brun ton och den här är lite mer ockra brungul. Och filten är ju också i såna här lite vintage 70-tals färger så att det passar liksom ihop alltihopa. Så när jag har varit uppe i Umeå ska jag åka tillbaka till den lilla nyfödda bebisen och hennes mamma och lämna över koftan. För den blir nog färdig nu snart. Och annars håller jag också på och stickar på Skogens hjärta mössan. Jag har gjort vantarna i det här Jämtlands ullen från Yarns and Barns och nu gör jag mössan. Tidigare har jag gjort de här i blått och vitt och grönt från Rauma finull som jag har visat. Jag ska försöka filma dem lite här ute i snön också tänker jag och få med här i klippet lite efter det här pratet så att ni ska få se lite mer naturbilder och sånt. Och även stickat såklart. Den här resan är verkligen en läkande resa på många sätt för mig och en vad ska man säga? Jag återkommer till människor och platser som har betytt väldigt mycket för mig under en period då livet har varit gungigt. Nu känns det så mycket stadigare och det är så fint att landa mjukt och ha fina människor omkring sig. Det är ju, tycker jag, bland det viktigaste som finns. Att ha ett entourage av vänner och människor som man får betyda någonting för. Och som betyder något för en själv. Det är ju ofta ömsesidigt förhoppningsvis när det känns bra. Jag pratade om det i förra avsnittet tror jag också det här människor och platser som är viktigt för mig i mitt arbete, i min design. Men det är ju också för att det är viktigt i hjärtat, i livet. Och det är som en pilgrimsresa. Hela mitt liv har blivit som en pilgrimsresa efter den här vandringen som jag är på väg mot Trondheim på Sankt Olofsleden. Jag gick den första etappen 2020, den andra etappen i somras 2021 och nu 2022 så hoppas jag verkligen att det ska kunna gå att
vandra över norska gränsen och kunna ta mig fram till Trondheim förhoppningsvis vid Sankt Olofsdagarna i slutet av juli. Då det brukar vara festligheter i Trondheim, men av förklarliga skäl inte har varit det de sista 2 åren. Så att det kommer nog att vara extra festligt i år, och det kommer att kännas så fantastiskt om det går att genomföra. Det är ju som att man inte riktigt vågar lita på sina planer nu längre. Allting är ju, man får ta allting liksom lite sådär preliminärt och se tiden an. Nu så hoppas jag att du också har sköna stickstunder, att du kan hitta lugn och kraft och ljus i en förvirrad värld där det är så mycket svåra saker på gång. Jag tycker, som jag sa här i början, att det här uttrycket worrying is wasted prayer är ett sånt väldigt trösterikt uttryck. Att försöka rikta sin energi till något hoppfullt. Det känns hoppfullt idag att solen skiner, att snön glittrar här utanför, att jag ska få gå upp på ett högt berg och dela med mig av de här underbara upplevelserna som jag får på den här resan till er. Så häng med ut i solen. Vad fint att få vara lite mer ute i snön och solen. Jag tänkte bara nämna en liten sak till, och det är den här lilla vanten. Den kallar jag ju för nysnö minivante eller soft snow minimitten. Och jag har den här på min ryggsäck. Det här mönstret gjorde jag i somras när jag skulle gå på den långa etappen på Sankt Olofsleden genom hela Jämtland. Och jag hade då laddat min ryggsäck med, jag ville ha ett stickprojekt med mig som inte tog för stor plats och någonting som jag kunde göra liksom vid små stunder under vandringen när jag hade tid. Och då stickade jag en vante varje dag så att det blev som en dagbok för mig. Så det blev en hel girlang med olika färger varje dag. Alla har vitt som kontrast, men sen hade jag olika färger varje dag på vantarna. Och vissa gav jag bort under vägen till människor jag mötte. Nu så var jag häromdagen hos några människor som betyder så oerhört mycket för mig. Och det var så fint att få se att hon visade stolt att hon hade fortfarande sin vante på sin bilnyckel och tänkte på mig varje dag. Och för mig så betyder ju de här vantarna så mycket mer än att bara vara en liten... Det är liksom inte bara en liten fånig sak som hänger här på ryggsäcken, utan det bär på väldigt mycket gemenskap och som en, ja, vad ska man säga? Det blir en vacker manifestation av möten och vänskap och vackra upplevelser och minnen. Och det var så fint då i somras, för det var många som stickade de här vantarna samtidigt som jag gick på min pilgrimsvandring, och vissa var ju också ute och vandrade i Europa på andra och över världen på olika
pilgrimsvandringar och stickade också vantar och hängde på sina ryggsäckar. Det var ju jättefint. Så det kanske vi kan fortsätta göra i sommar. Eller så hitta på något nytt mönster, jag vet inte riktigt. Men jag tycker det är fint att ha med den här vanten på min ryggsäck nu på den här resan också. Det vill jag bara dela med mig av lite. Jag tycker att det är fint hur stickningen kan komma in på så många plan. Att det är inte bara liksom något man bara sitter och gör, utan det finns så mycket goda krafter i de här livlinorna, de här trådarna som vi håller i dag och natt och mellan allt annat som kallas livet. Så tack för att du fortsätter sticka in din kärlek i dina maskor och i dina plagg. Tack för att du tittar på min podd. Och här kommer lite mer fina bilder, så ses vi snart igen. Tack! Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Camebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Camebornia. A warm thank you for supporting Camebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Camebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.